Släkten Weibull stammar från Sönderjylland, närmare bestämt från den lilla byn Weibull. Den första av släkten dyker upp i Skåne på 1600-talet. Flera av släkten Weibull kom senare att ägnas åt den historiska vetenskapen. Bland annat blev de båda bröderna Kurt och Lauritz Weibull professorer, liksom Kurts son Jörgen som blev allmänt känd genom sin medverkan i tv-programmet Fråga Lund på 1960-talet. Men tillbaka till Lauritz, som efter studier vid Lunds universitet 1903 fick anställning vid landsarkivet i Lund där han stannade tills han 1919 tilldelades tjänsten som professor i historia. Alla var dock inte positiva till Lauritz Weibull. Efter att han skrivit en avhandling, ”Kritiska undersökningar i Nordens historia omkring år 1000” delades den historiska akademikerkåren i två läger, för och emot Weibulls nya kritiska tolkningar av Nordens äldsta historia. De två lägren beskrevs som liberala respektive konservativa, varav det liberala var på Weibulls sida. Konflikten kom att kallas Weibullstriden. Sympatisören avgick med segern och Weibull installerades som professor. Lauritz Weibull var intresserad av de gamla danska provinserna Blekinge, Halland och Skånes historia och han var en varm förespråkare för den nordiska samhörigheten men för Stockholm hade han inget till övers och besökte av princip inte huvudstaden. Det finns bättre huvudstäder på närmare håll, ansåg han.